Julbocken som vi känner till den idag är en prydnad i halm med röda band runt. Men i forna tider hade den en betydligt viktigare roll. Julbocken tros bland annat ha sina rötter i asatron, där Tors vagn dras över himlen av två bockar, men också i traditionen att slakta en get kring jul. Och det julspel som drog in gåvor åt gillet som hölls under mellandagarna. I dessa julspel var ofta någon klädd till bock med en mask av halm. Under 1800-talet ändrades traditionen gradvis till att julbocken gick runt och delade ut julklappar. Bocken hade alltså den roll som tomten har idag.